Nej, oj. Så där då. Jag har tänkt att spänkedja igen. Jag vet inte om jag har lagt ut någon film på det, men jag tänkte att jag skulle visa hur man gör bara. Förklara lite. Och har man en välsmord kedja, då ska man ju fan och ta på den utan handskar. Och vi ska slappa på de här, den och den på andra sidan. Och sen den och sen spänner man här. Så det blir bra. Och blinker som att trilla ner här. Då har inte jag löst den. Så det är lite deprimerande. Det ser för jävla dumt ut när jag kommer och åker någon. Så sen trycker man på blinkers och så funkar han bara varannan. Så när man ska åt ett håll och en bil framför eller man ut med näven. Så det är lite drygt. Men det är väl det som gäller. Ja, vi sätter väl igång. Jamen, sitt pappa, den där låg traktordäcket. Det lär jag kosta på med ett nytt då sen. För jävla dyrt det. Någon som har något begagnat så får ni höra av er. 19 här. Och 17 här. Så jag kommer ihåg att han är lite glappen här. Men jag tror inte 16 var på. Men det lär jag fan kolla upp. Nej, det var som jag trodde. Jaha. Nej, det är väl bara att köra igång. Är det. Jag ska gå upp och hämta stativ. Det jag gör. Fan vad drygt. Men, vad står det där då? En liten smygare. Ja, vi får se. Jag flyttar nog lite grann. Ställer han bakifrån det snittet istället. Ja, det där lär jag fundera på en stund. När vi tar med en funderingshöl. Fundera på vart jag ska ställa stativ. Så jag brukar börja med att ta ett halvt varv, så, på båda. Så, så känner man på kedjan, fortfarande slag, då har man ett halvt varv till, så. Och så. Känner man igen. Nu börjar han bli spänn. Det lär bli bra, tror jag. Så då skruvar man åt. Och jag brukar börja med att skruva åt de här först. Och sen känner jag igen på kedjan.
Så känner man igen. Och så snurrar man lite på däcket. Och nu har det varit bra helt plötsligt. Kanon. Ja, det där var ju enkelt. Det där har jag åmat mig över länge och gjort. Nu är det gjort, så det var skönt. Så det är då. Egentligen skulle jag haft av den här och lagt på lite nytt fett. För han går lite tungt ibland och jag vet inte om det beror på den eller om att oljan börjar bli dålig i växellådan eller motorn. Så skulle jag ha undersökt det där med blinkerserna också. Satt dit sådana där som jag satt dit bak, fram. Och så beställt en ny sån där jävla dosa som jag tror är blinkers, motstånd och relä eller vad fan det kan vara. Det vet jag inte. Så har ni något tips så får ni väl höra av er. Jag har smort på lite. Jag skulle ha tagit dubbarna här också. Får se om man lyckas med det. Jag tar ur dem. Tänkte jag. Sen har den här blivit jävligt rostig. Jävla ringer runt här. De börjar på att få lite så här eksem. Utslag och grejer. Men den här har varit på smort flitigt. Så den borde gå för undan. Så jag tänkte nästan. Det är inte så mycket krom på den här. Så tänkte jag nästan om den här kanske blir snyggare med svart. Svart runt. Så jag tänkte nästan lacka om den svart. Prova och se om det blir bättre. Jag vet inte. Ni får säga vad ni tycker. Men jag tror det kommer bli bättre. Ja visst. Gått ur en flisa här. Undrar när fan det händer då. Jag har gått ur en bit. Jag har ingen minne av. Undrar när det händer då. Det var märkligt. Jävligt märkligt faktiskt. Det har inte jag sett först nu. Så det där var konstigt. Ja, ja. Det här ska väl gänga ur dubben här tror jag. Men det är väl ingenting att se när man håller på med och jävlas med det. Så det filmar jag inte ens. Annars är det bra. Annars ska jag ta ner motorcykeln här snart har jag tänkt. Börja har ni kört lite. För motorcykeln kör kort. Så det. Ska väl fixa i ordning med den och byta olja och servan lite. Annars blir det väl inte så mycket det här projektet. Snöslungsprojektet det åker ut i boen igen. Den här tvättmaskinen åker ut i boen. Eller på tippen. Jag vet inte. Jag ska bunta upp den här då. Lite snyggare och bättre. Får göra något specialare där. Bunta upp honom så han sitter. För det här ser ju inget bra ut. Det här ser man ju till och med. Det här ser man ju till och med härifrån. Så om det kommer någon liten pygmé och tittar på den här. Så kanske han blir att fundera på varför det hänger en kabel under skärmen där. Så det där lär jag ju fix. Jag får vara allt för den här videon. Tack för att ni har kikat. Ha det bra. Hej. Och gå en säsong till. Ja. Det var ju en gil med samma hål tror jag. Men vad fan. Är ni kvar? Jag sa ju åt er att gå och lägga. Gå och lägg. Klockan är halv ett på natten. Ja. Och lägger ni alla på i den här. Ja. Alltså vad har de för jävla högbollbyxor, Karin? Va? Jag vet inte.
Och tjejer, varför har de kosorna uppe i röven? Va? Men det är väl snyggt.